Välkommen tillbaka, det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom ändringskvot i sidan 88 om du vill hänga med Det här är kapitel 2 i matematik M3b-boken Och det blev en spellista igen då med alla som finns i den, det här kapitlet. Jo, ändringskvot, vad det handlar om Jo, ändringskvot handlar om Um, om vi kommer ihåg, om du kommer ihåg k-värde innan eller riktningskoefficient. Då hade vi förändring i genom förändring i X. Eller vi hade också om du har två punkter så hade vi y sub 2 så y sub 1 genom x sub 2 så x sub 1 Det är den som vi kallades för k-värde innan eller riktningskoefficient eller lutning. Nu ändrar vi namnet på den, den heter nu ändrings kvot, heter den nu. Men det är samma. Okay? men vi kallar inte för k just nu. Vi kallar för förändringen ändringskvot. Eh, vi ska titta på den här, exempel som vi har i din bok. När Stina var på cykelsemester hade hon en uh, räknare på sin cykel. En av dagarna cyklade hon totalt 60 kilometer. Så totalt där då. Så, och avlästa kilometer uh, räknaren varje timme, Z-tabellen är större. Hur många timmar var cykelfärden? Så det ser att det, är, det här är uh, 0 1 2 3 4, 5, 6 timmar. Då kan vi svara 6 timmar. D. Bestäm tidens medelhastighet. Okej. Okay. Hur, hur man ska göra det. Då ska man titta på 60 dividerat med. Alltså sträckan. Delat på tiden så 60 dividerat med 6. Eh, så har vi 10 kilometer i timmen. Och i C då, hur reserverar hennes medelhastighet från klockan 9 till 11. Sen nu har vi två, två eh, punkter, vi har 00, 11 är 2 och 28, det betyder 28 genom 2. Då har vi eh, 14 kilometer i Timmen. Det här som kallas ändringskvot. Okej. Okay. Förservermedelhastigheten till de, de två sista timmarna. Så det nu då är ändringskvot mellan dessa så har vi 4 är 6, nej 60. Så där är 42 genom. Det här är vi, vår X6 så är med 4. Så har vi eh, Åtta, 18 genom två så har vi 9 km i timmen. Hon blev trött kanske. Så alla dessa förändringar mellan två perioder kallas vi för ändringskvot. Vi tittar en till exempel här. Då en löneökning är liten gäller att marginalskatteökningen är i kronor Löneökningen är kronor. Tabellen visar sambandet mellan månadslön och skatt i för ett skatteförslag. Beräkna marginalskatten, det vill säga ändringskvoten för ändring i Y genom förändring i X och månadslönen ökar från 33 600 till 33 900. Okay, så har vi där nu då. Så ändringskvoten

Så 90 mellan dessa genom 300. Så har vi 9 trettiondelar eller om vi tar 3 så har vi 3 tiondelar. Alltså 0,30 30 eller 30 procent. procent. Ska vi titta i Bino då, bc marginalskatten då ökar från 34 200 till 34 500 så här är då för Bino då. Så har vi 10 470 med 10 320 det ökar där. Så har vi med 34 500. med. 34 200 Alltså dividerar med. Okej. Okay. Så har vi 0, 5, 1. 0, 051 051 ja. Genom 300 då Så har vi eh, 1530, det halv Alltså 0,50 det blir 50%. Så det beror på, det är det därför att många som vill inte eh, höja så mycket lönen, lönen, därför att de tycker att man betalar bara skatten då. Det var den som de tänker. Därför att om det är inte så mycket då betalar du bara 30 procent av lönen. Men det blir så mycket, Det betalar 50 Det blir oh, ingenting kvar om man säger så. Okej, okay. så om du tycker att du är redo och kommer du ihåg vad det är ändringskvoten eller lutning eller cover, det som vi har gått igenom i 2b. Nu kan du gå till sidan 88 till 92 och göra uppgifterna 2001 till 2007, det är inte så många. Och vi ses i nästa genomgång. Ha det så bra, hejdå!